Ja, det var ett fasligt få att få fason på fondernas verksamhet, visade det sig. Inte fick man spekulera på börsen. Och inte fick man vara hemliga. Och inte fick man några trevliga kamrater bland småföretagen, för de där broschyrerna gjorde ingen lycka. Men en fond hade varit med och ställt ut på en investerarmässa. Bra idé, tyckte en annan, och drog iväg med ett marknadsstånd till Kivik. Kom hit och se på våra pengar. Kom hit och låt oss tala slit. Kom hit, ni kapitalets rängar. Passa på vår tjänstetid. Vill köpa alla era bolag. Vi vill köpa så att vi får makt. Kanske råkar sen på ett olag. Marknadsekonomi i denna trakt. Kom och sälj företaget. Sista chansen är här att bli övertagen i ett frivilligt tvångsaffär. Vi har pengar, vi massor. Vi vill ha makten där till. Ja, med våra jättekassor får vi snart som vi vill. Nej, far och flyg med era kosing. Vi vill ej ha mer kapital. Man ska vara skojare eller tosig, annars gör man ej ett sådant val. Men snälla tro oss, vi vill bara hjälpa vårt näringsliv att bli så bra, att vi därvid har lyckats att skälpa en massa bolag får man fördra. Nej, upp till kamp emot fonden. Sista ordet är sagt. Här ibland marknadsånden är motståndet kompakt. Nåja, det kvittar lika vad ni tycker om oss. För snart är vi så rika att vi blir hela Sveriges boss.